Och vi har start om 5 minuter. 5 minuter till start. Ett. Två. Kör! Invändigt nummer ett, Jansson, som behåller täten. Galopp för 4, Brolotta. Galopperar i ledningen också nummer 1, Jansson. 3, Mjölner Malvin är då som kommer upp och tar över täten. Galopp för 5, Joker Fax. De andra häst 6, Arevs Anders. Lucka till tredje som är 1, Jansson. Där bakom under avancemang nummer 9, Åstas Ingegärd. Ut i spåren också nummer 10, Jonases Maja. I andra spår 8, Elsa CG. Följt av nummer 5, Joker Fax. 2, Voile Faxen finns längre ner invändigt. Väg upp för att passera 500 meter. Kommer till halvvarvet på 1.46. 3, Mjölner Malvin där framme i täten. I tredje spår 9, Åstas Ingegärd. Har med sig det bakom 10, Jonases Maja. Ute på slutrundan då med nummer 6, Arevs Anders i rygg på ledaren. Galopp längre ner för 5, Joker Fax. Andra ytter 8, Elsa CG. Först ytter nu nummer 1, Jansson. Tredje ytter 9, Åstas Ingegärd. Följd av 4, Brolotta. 10, Jonases Maja. Vi har avslutande också nummer 7, Freja BS. Nummer 3, Mjölner Malvin där framme i täten. Kommer upp till 1000 meters passering på 1.42. 3, Mjölner Malvin leder med dryga 500 meter kvar. 1, Jansson finns på utsidan. Ryggledaren 6, Arevs Anders. Andra ytter 8, Elsa CG. Provar i spåren gör 10, Jonases Maja, men har en bit fram. Till 3, Mjölner Malvin som leder. 1, Jansson på utsidan. På gång nu i tredje också nummer 8, Elsa CG. Under avancemang där bakom 10, Jonases Maja. Vid upploppets början galopperar 1, Jansson. 8, Elsa CG. Är det som tar upp jakten på ledaren. Längre ut kommer också nummer 10, Jonases Maja. Det är 3, Mjölner Malvin. Här är 8, Elsa CG. Som kommer upp på utsidan och svarar invändigt 3, Mjölner Malvin. Det är 8, Elsa CG som följer som tvåa. Där finns också nummer 6, Arevs Anders. Men det är 3, Mjölner Malvin. Diskvalificerad nummer 1, Jansson, samt nummer 10, Jonas Maja.